Hallå, Johan heter jag. Jag tänkte gå igenom ett exempelprov för linjära ekvationssystem. Ska vi se om vi kan få ordning på dem. Första uppgiften handlar om Arnold här. Oj, kan jag ta röd panna kanske. Han tränar hårt och han behöver få i sig protein efter varje träningspass. Inte mindre än 40 gram protein. Oj. 40 gram protein, det är ganska mycket kan jag säga. Det är kanske hälften, ja, lite knappt hälften av vad en människa har. De flesta har som dagsbehov. Han har två olika proteindrycker som han kommer blanda och få lagom mycket protein från. Den här uppgiften är lite slarvigt skrivet så jag förtydligar här. Han har en som heter Sweetshake som innehåller 10 gram protein per deciliter. Och sen har han Protein Fuel som innehåller vansinniga 60 gram protein per deciliter. Det här är riktiga siffror. 60 gram protein per deciliter, det är alltså mer protein än vad som är högre protein än kött till exempel. Ganska knäppt. Och sen så får han plats med 3 deciliter proteindryck i sin flaska totalt. Så han ska ha 3 deciliter totalt och han ska ha 40 gram protein totalt. Och vi ska hjälpa honom hitta ett ekvationssystem som gör att han kan räkna ut hur mycket han ska blanda de olika dryckerna. Och så får vi hjälp här. Han säger att vi ska ha X, det är antal deciliter Sweetshake, och Y, det är antal deciliter protein fuel. Då kan vi säga här, första sambandet är ganska enkelt att hitta. Det är att vi ska ha 3 deciliter totalt. Det är ett samband som vi kan utnyttja. Vi kommer hitta 2 stycken samband faktiskt. 3 deciliter totalt. Om vi har X deciliter Sweetshake och Y deciliter protein fuel. Så om vi lägger ihop dem så ska de bli 3. Så vi har 3 deciliter totalt. Så den är ganska snäll. Det andra sambandet är att vi vill få ihop 40 gram totalt. Protein, 40 gram protein. Och hur mycket protein får vi? Ja, om vi har X deciliter Sweetshake så kommer vi få 10 gånger X gram protein från Sweetshake. Vi kommer få så här mycket protein från Sweetshake. Och vi kommer få 60 Y från Protein Fuel. Om vi har Y deciliter Protein Fuel, tar vi det gånger 60. Så får vi hur många gram protein vi har från Protein Fuel. Och det här ska bli 40 tillsammans. Så här har vi ett ekvationssystem. Nästan. Det här är 2 ekvationer. Om vi gör så här så har vi ett ekvationssystem. Så. Där. Arnold kan bli lite gladare. Efter det här ekvationssystemet. Då ska vi se nästa uppgift då. Jeanette ska anställa 2 lärare. Erik och Elin. Elin ska ha 3 500 högre lön än Erik, det är ett samband som vi är ute efter. Och de ska tillsammans ha 55 000 kronor i lön. Okej. Eriks lön kallar vi för X, Elins lön kallar vi för Y. Ska vi se om vi kan få ordning på det här då. Ja, ett samband är att de tillsammans har 55 000 i lön. Så det är ett relativt enkelt samband att hitta. X plus Y, deras löner tillsammans ska bli 55 000. Sen ska Elin ha 3 500 mer än Erik. Det här är ganska lätt att vända på siffrorna. Man tänker Elins lön är Y. Hon ska ha 3 500 mer. Så lägger man på Y plus 3 500 här. Och då har man klantat till sig lite. För att, kan jag säga, om vi skulle skriva så här. Så betyder det att om du tar Elins lön. Och lägger till 3 500. Så får du Eriks lön. Och det är precis tvärtom mot vad det borde vara. För hjälp. Gud. Okej, då får jag ta och sudda lite här istället. Nej, jag kan inte sudda mer. Jag ritar över med en vit penna. För Elins lön ska ju vara högre än Eriks. Så vi tar Elins lön, drar bort 3500. Så får vi Eriks lön. Vi hade kunnat ta Eriks lön och lägga på 3500 också, så här. Om vi ville det. De här 2 ekvationerna är samma ekvation. Bara skriver på lite olika vis. Det är samma samband. Och då kan man säga att det är samma ekvation. Och om vi vill att det här ska vara ett ekvationssystem får vi sätta en liten klammer eller måsvinge. Det var den andra uppgiften då. Tredje då. Hamlet är 5 gånger äldre än Ofelia. Här har vi ett samband. 5 gånger äldre än Ofelia. För 4 år sedan var Hamlet 7 gånger så gammal som Ofelia. Okej.
Hamlets nuvarande ålder kallar vi för x tydligen. X och Ofelias nuvarande ålder kallar vi för y. Då ska vi sätta ett samband mellan det här. Och här igen, om man inte tänker på vad man gör, det är lätt att man vänder det fel, precis som med de här plus minus grejerna här. Hamlet är 5 gånger äldre än Ofelia. Jag har sett flera elever skriva att 5 gånger x är lika med y i så fall. Fundera på vad det här betyder. Det betyder att Hamlets ålder gånger 5 blir Ofelias ålder. Om Hamlet redan är 5 gånger äldre än Ofelia, så tar vi det gånger 5 igen. Då blir det här helt knasigt. Så det vi vill ha är egentligen motsatsen. Ja, nu kan jag inte sudda den här femman, typiskt. Så, nu ska det suddas. Där. Så det vi vill ha är egentligen motsatsen. Hamlets ålder, x, är lika med 5 gånger Ofelias ålder. Ta Ofelias ålder gånger 5 så får vi Hamlets ålder. Okej. Och för 4 år sedan så var Hamlet 7 gånger så gammal som Ofelia. Okej, för 4 år sedan då var Hamlet så här gammal, x minus 4. Och Ofelia för 4 år sedan, hon var så här gammal, y minus 4. Och då var Hamlet 7 gånger så gammal. Så vi tar Ofelias ålder för 4 år sedan gånger 7. Så får vi Hamlets ålder för 4 år sedan. Det var det. Den här sista uppgiften är den lurigaste. Och det är också lite grann den fjantigaste av de här. Men sådana ska du kunna knäcka också. Och det kan vara värt att notera. Uppgifterna här handlar alltså om att skriva upp ekvationssystem. Inte att lösa dem. Viktigt, viktigt. Följande uppgifterna kommer handla om att lösa ekvationssystemen. Men vi kommer dit. Vi ses. Hej då.